Välkomna till tillbaka blick i ditt liv. Jag sitter hemma i din bänkvist. Välkomna. Så mycket. Skulle du kunna berätta lite om din uppväxt? Ja, kan jag göra. För 22 år sedan, ganska exakt nästan. Föddes 6 november 1995 och växte upp här i Arboga med mamma och pappa som skilde sig ganska tidigt. Skilde sig när jag var ungefär fyllt 4 år eller något sånt där. Jag växte upp här i Arboga hela mitt liv. Och ja, ska man säga mer? Jag hade en bra uppväxt hos mamma. Extra syskon hos mamma och hos pappa och sådär. Men det var bra. Jag kan inte säga något. Jag är nöjd. Jag sitter ju här så. Hur började ditt teaterintresse? Och pappa har alltid hållit på med teater. Han började ju när han var lika gammal som jag med revyn och bygdespelet för den delen också. Och jag har varit med honom när han har spelat och följt med bakom och när han har bakom kulisserna och sådär. Så jag har haft teater med mig väldigt länge, ända sedan jag var. Ja, men hela livet skulle jag väl säga. Han tog lite uppehåll där när jag kom, men sen när jag blev lite större så kunde jag följa med och hänga med lite. Men mitt riktiga teaterintresse sen jag började jobba med det kontinuerligt, det var när vi körde Giv oss fred för 5 år sedan, 2012, när jag var med som trumslagare på vakt. Då började jag tycka att det var fruktansvärt roligt. Och innan dess så hade jag jobbat med på revyn, haft följespot. Stod jag på läktaren och följde solisterna. Men nu tänkte jag att nu ska jag stå med på teater på bygdespelet. Och jag var med där och jag tyckte att det var jättekul. Och då körde ju Patrik Lindgren och Sanna Andersson körde ju teaterskola på biblioteket då när jag började 5 år sedan. Och jag dök upp där och var med då och började lite teaterövningar och sådär. Och då var mitt första riktiga offentliga framträdande, det var på julmarknaden för 5 år sedan när vi hade ett slags. Vi körde en scen här uppe, dramatiserad, när jag började slåss med Erik Persson. Det var väldigt roligt, tack och lov var det snö då. Det hade inte varit alla andra gånger, det är inte lika skönt att landa då, men det går. Och sen gjorde jag debut i bygdespelet 2013. Och sen körde jag 2014. Och då var jag även här i Motorsteatern och Arborg. Så 2014 var ett väldigt... Jag hade teater nästan varje dag i ett helt år. Mer än ett helt år. Och sen 2015 så fick jag äran att ta över ordföranderollen för Bygdespelscenen. Och sen dess var jag ordförande i föreningen. Och nästa år firar vi 35-årsjubileum med Bygdespelscenen. Och revyn kommer tillbaka och kör föreställningar efter uppehåll. Så 2018 kommer att bli ett riktigt bra teaterår i den här staden. Både med revyn och Bygdespelet. Vad är det roligaste med att spela en teater? Det roligaste är att man kan kliva in i någon annan. Jag behöver inte vara mig själv. Utan jag får det här manuset framför mig. Jag läser de här replikerna som jag har. Jag föreställer mig i huvudet hur spelet kommer bli. Jag går in i det. Kör. Och bara något annat. Bygger en karaktär. För att bygga en karaktär är en process. För du kan ju inte agera om du inte vet vad du ska säga.
Utan först läser man texten, man får en uppfattning om karaktären. Sen när du kan det, kan du börja agera som karaktären som du själv har byggt upp. Och då kan du bestämma om du ska ha en referens till dig själv eller om det kan vara något helt annat. Så om man är tillbakadragen och blyg, som jag var innan jag kom till teatern, delvis, så kan du öppna upp för att inte vara det. Utan du kan bli något helt annat, du kan helhet och så kan du gå in på plats och se. Du kan vara en karaktär, du kan göra saker som du aldrig normalt skulle göra privat. För du, då är det teater, då agerar du någon annan, då är du en karaktär. Och det är en befrielse att kunna vara det. Att kunna gå in i helhjärtat i någonting och göra det i steget. Det är det som jag tycker är roligast, att du kan vara någon helt annan. Det är jättehärligt att kunna vara. Vilken var den första uppsättningen med bilden? Det var ju, ska vi se här. Oj, våran år. Jag tror att, nej jag vet att det var 2013. Hur ska det gå för Pettersson? Det var mitt debut år som skådespelare i utspel. Jag skulle inte spela av. Vad hette han? Jag kommer inte ihåg vad han heter. Jag vet att jag spelade en musiker, en ung musiker som gick bak i mitt liv. Som ville tjäna pengar på att vara musiker. Men att han hade en pappa som inte tyckte att det var någonting att köra så. Han var plåtslagare. Och han tyckte såklart att sin son skulle bli plåtslagare också. Det tyckte inte han så. Hans son, han ville börja tjäna pengar på musik. Ja, så blir det lite farser där som alla byggde spel som är alltid farser. Farser i slutändan blir lite komplikationer med förhållanden och lite sprit hit och dit. Ja, klassiska byggde spel. Den var väldigt kul tycker jag. Ja, tack. Jag tyckte också att det var väldigt, väldigt roligt första smak. Teater. Nej, jag är mycket nöjd med den prestationen. Det var mycket roligt. Jag utvecklades extremt mycket som person. Vad var roligast med att spela Heinz? I Strömfält? Ja. Heinz. Det är han. Han var den här jag skulle säga att han var blyg, men han var lite mer höll sig i bakgrunden och skulle imponera på de flesta och framförallt på tjejer som man tyckte var vackra. Men det kanske inte alltid utan så bra. Han tänkte inte steget längre, utan han tänkte att om jag gör det här, vad kommer det bli för konsekvenser? Det vet han inte. Utan han bara körde på. Det slutade ju som det gjorde. Sen blev man lite mer försiktigare liksom, spelet gick sådär. Det var de två karaktärerna som jag gjorde första och andra året då, från Pettersson och Strömfeldt, de var ganska lika. De blev väldigt likasinnade. Så det var en stor skillnad på de rollerna tyvärr. Så jag fick utveckla det på mer sätt än att ha två olika spel. Men jag gillar Strömfeldt. Den är extremt rörig. Den var extremt rörig. Ja, men jag håller med. Ja, det var mycket missförstånd och ihopblandningar. Bananer och lite dit. Jag kommer inte ihåg. Det är tre år. Det är 4 år sedan snart vi började jobba med den. Så du ser tiden gå. Innan vi skulle köra första avrättningen.
hör av att fråga om de fick livesända avrättningen. Jag tror att ni får bli lite överraskade liksom. Hur många vill ha livesända en avrättning? Även om det var låtsas så vi blev jätteglada och fantastiskt kul. Så jag kommer ihåg det att vi gjorde oss redo. Vi var ganska stressade. Vi gjorde ju det här nere på bykistan nere på Västerlånggatan. Sen höll vi till på museigården, så det var inte långt. Men jag kommer ihåg det att jag stod och sminkade och fick på de här helveteskedjorna som gjorde. De var ju hemska, de här kedjorna. Jag fick ju inflammation. Jag var ju inflammerad i handlederna i 2 veckor. Alltså jag väckte i 2 veckor. De var ju dubbelt så stora handlederna. Jag kommer ihåg att jag fick jävligt stort där. Det är jävligt ont. Sen plötsligt mitt alltså ringer jag. Han har ju plats. Hon bara tittade på klockan. De har bara 4 minuter kvar innan de skulle börja. Det bara kuta ner i. Tänkte hur lätt det var ut. Och springa i kedjor upp. Man har övrat. Det var inte så lätt. Och sen började jag intervjua. Och första frågan ungefär. Så, hur känns det att bli avrättad? En ganska suspekt fråga. Det var en rolig eftermiddag. Det var jättekul. Jag lyssnade efteråt på både intervjun och på livesändningen när han följde mig i tåget. Jättebra. Jättespännande. Frågade lite folk hur det kändes att gå med i det här tåget och titta på spännande. Jag sa, ja, det är jättebra, det är jättespännande. Och det är så hemskt hur det kunde vara på den här tiden. Ja, då blev jag glad. Jag fick höra responsen. De här avrättningarna. Publiksiffrorna på dem ökar ju varje år. I år har vi extremt mycket folk som följer med. Jag fick lite bilder som en fotograf hade tagit när vi kommer upp från Järntorget. Hur mycket folk som helst. Och när man fick se den bilden blev man väldigt stolt. Att vi har gjort det här. Att vi kan dra så mycket folk. Att folk är så extremt intresserade. Det var en härlig känsla. Och sen att jag inte kunde sova på en vecka på grund av att jag hade inflammerade handleder, det är ju en annan sak. Man brukar säga en sak alldeles konstigt. Det säger du. Ja. Hur kommer det sig att du är intresserad av öl? Öl? Ja, hur kom det här intresset? Första man gör med öl är man dricker. Men jag märkte väl senare att jag tycker att processen öl är intressantare än att dricka den. För att göra öl är inte bara, utan det är en extremt viktig process och intressant process att göra öl. Det är så jävla mycket små detaljer. Det är framförallt väldigt roligt. Det är jättekul att göra det ihop. Jag gjorde det senast i tisdags med en arbetskollega. Jag var hemma i köket och gjorde öl. Bara en sån sak att det kan vara lätt och att det inte behöver bli för dyrt att göra öl. Som sagt, som jag sa, processen att få fram öl. Jag kan inte prata om det nu för jag skulle kunna sitta här under natten. Att det drar en process för en öl blir till, det är liksom den hela intervjun för sig själv. Men det är väldigt, väldigt roligt. Jag kan rekommendera att folk gör det om man är intresserad av att göra av öl. Så tycker jag att, tycker man om att dricka öl så tycker jag att det finns ett, ska man säga, man skyldighet att ta reda på hur öl framställs på riktigt. För det är inte bara. Det är väldigt stor skillnad om du jämför med vanlig teater. För första så har du ingen, när det gäller sketcher och sånt där, så har du oftast ingen färdig krok. Om du jämför med byggespelare i byn så vet du vad du ska spela när det gäller byggespelet. Du har ett färdigt manus som du ska lära dig. Det har du inte, utan du skriver hela tiden under den här processen som du har. Du kan skriva, vi kan träffas snart om en timme och börjar skriva sketch. Och det är någon som har en idé och så skriver man ner den. Så nej, den är inte bra.
suttar man den. Så det är en helt annan process. Du kan stå där och ha utan sketchen. Du kan stå med sketchen. Men som sagt, det största skillnaden är att du har en stabilare grund och du har ett färdigt manus. Utan på revyn så skriver vi ju allt material själv. Jag de material är ifrån eller precis men du vet ju det här vem är det vem är det Robert Broberg ja stämmer bra det var väldigt nytt ja tack jag kommer ihåg att förra revyn som vi hade så hade vi temat silvertejp det var bara för att var någon lärare här i stan som valde att man tyskbrunnarna så tar man silvertejp framför sig på dem. Och bara det är ju en hel revy. Alltså det kan man bygga hur mycket som helst. Så hela förra revyn så hade vi liksom en genomgående tema. Det var liksom silvertejp. Vi fick in silvertejp i de flesta sketcherna. Och då hade vi en låt som vi skrev ihop. När vi hade istället för E-type så hade vi E-tape. Med skitmodet. Och sen för kontrar så kommer Robert Broberg in och säger att han måste tejpa dig. Så det var roligt. Det var väldigt kul. Ja, tack. Det var väldigt kul att göra också. Sen, jag hittade en bild. Ja, just det. Ja, det här är också ett tag sedan. Det här är från senaste gången vi körde in oss fel. 2015. Körde vi den. Det var mitt första år som ordförande i spelet. Då var det även min pappa som regisserade. Ivos Fred, en speciell spel. Det är inget roligt. Det är inget roligt manus, det är inte speciellt roligt att spela upp eller läsa. Det är extremt jävla svärd, det är extremt jävla tragiskt. Och den här berättelsen den är ju mer aktuell idag än någonsin det här med Ivos Fred och så vidare. Extremt viktigt spel som fler borde se. Nu har inte vi någon plan att sätta upp den på några år. Men när vi väl kommer tillbaka så tror jag att vi kommer försöka ta fram ännu mer smärta i den. För man ska, om du jämför med ett bubbyspel så ska du gå därifrån och asgarra den. Du ska leda upp en vikt. Och målet med oss fred är att du går därifrån gråtandes. För det är en så extremt tragisk historia som berättas på ett så tragiskt och mörkt sätt. Jag såg... Den där. Vad tyckte du? Jag grät. Nästan. Ja, den är... Men gjorde den fantastiskt. Tack. Det var kämpigt att göra den. Det är alltid kämpigt att köra in sig. Men... Ja, så är det. Sen så... Absolut det roligaste jag har gjort. Fantastiskt kul, fantastiskt virrigt. Virrigt spel. Det handlar om en taxichaufför som har två förhållanden. Ett i Valskog och ett i Köping. Varpå han har ett barn i varje förhållande som utan någon anledning lyckas träffa varandra på nätet. De ska träffa varandra, vilket han snart inser att det går ju till helvete. Så han måste ju aldrig få förhindra det. Ja, bäst ni kan lära ut själva hur jävla virrigt det är. Skulle du kunna berätta lite om rockbladet? Ja, det kan jag göra. Jag kom i kontakt med rockbladet 5,5 år sedan. Februari, mars 2012 så såg jag att de sökte lite folk. Jag lyssnade på extremt mycket musik. Och ville väl på något sätt utveckla mitt lyssnande. Och genom att skriva
som material för att visa att jag skulle vilja testa att jobba här. Och på den vägen är det. De tyckte väl att det räckte. Så jag jobbar på Rockbladet, men jag slutade igår. Slutade jag på Rockbladet. Jag har ju inte gjort så mycket jobb där. Sedan sista jobbet jag gjorde tror jag var förra året. Och sen jag har fått jobb så har jag inte tiden att lägga på det tyvärr. Även om det var fantastiskt roligt. Men glöden försvinner liksom om du inte jobbar med det kontinuerligt. Jag tyckte inte att det blev roligt till slut. Man kan inte göra någonting som man inte tycker är roligt. Fotograferar jag fortfarande så gott jag kan. Och det tycker jag fortfarande är fantastiskt roligt. Men jag får hitta något nytt sätt och kanske få tillbaka glöden. Som just nu så ligger det på is. Som filosofen du har... Ja, det där var väl kul. Det här är ju lite aktuellt eftersom... Jag kommer inte ihåg vem det är. Du kommer inte ihåg vem det är? Nej. Hans bror gick tyvärr bort förra veckan. Det här är Angus Young från AC/DC som jag träffade utan en enslop faktiskt. De spelade ju, AC/DC spelade i Sverige för 2 år sedan, 2015, på Friends Arena. Och jag köpte biljett i sista minuten faktiskt. Bara för att jag ville se dem så jag visste inte om man skulle få chansen igen. Så jag köpte biljett så åkte jag upp med en polare. Eller jag åkte inte upp med en polare, jag åkte hem med en polare. Men han sprang ut i Stockholm. Och han satt utanför Grandhotel där han visste att de bor. Så jag åkte dit, satte mig och snackade. Och han var helt inställd på att han skulle komma ut. Han skulle inte komma till Grandhotel. Skulle behöva spela snart. Så han bara, ja men fan. Ja, vi går till skivaffär. Så vi gick till skivaffär. Då går vi lite längre bort. Kollade lite skivor där. Så gick vi tillbaka och satt dem. Och utan någon jävla anledning så började det samma spår. Så jag blev meddragen. Han bara, ja men nu går vi fram och ställer oss. Ja. Stod det. Helt plötsligt kommer Karl ut. Oj! Ja, det var liksom så här, oj. Okej. Okay. Så jag fick en keps signerad och sen tar det här kortet. Och det gick så fort. Man bara, signera keps bort. Det tog 3-4 sekunder liksom. Och sen efteråt bara, ja. Det var lite chockartat så där. Men det var kul. Han var trevlig, han var jävligt kort. Så han var med på morgonsoffan. Just det. Jag var den första i morgonsoffan när jag var som hade Slayer t-shirt på. Vad är det? Det var när jag var och pratade om byggspelet förra året. Så blev jag lite bjuden och pratade lite om produktionen och föreningen och sådär. Jättekul. Då vänder vi oss till rätt portal liksom. Det är ju ett företag där och vi är beroende av lite företag och de är beroende av oss, så det är kul. Nu så tar jag en hemlig gäst. Okay. Du ska få några ledtrådar till vem det här är. Nej, fan det här är ju
Du kan hålla på. Välkommen, Mikkel. Ja. Lindén. Nu ska jag tvåla dit. Nu fattar jag. Nu fattar jag. Det här är ledtrådarna. Ja, var de där? För bilden. Och sen var det ju... Det här borde du inte snarare förstått. Jag fattar. Jag tror det är så att du spelar barn. Ja, nu eller ja. Det var bra. Det gjorde du bra. Gud, för jag tror du såg mig när du kom. Nej. Jag stod precis här och så... Han försenade, tänkte jag. Sa han bara, nej, han pratade telefon. Nej. Och så började vi prata med honom, tänkte jag, är han här? Och så såg jag att det stod med armarna. Jag vet inte ens hur mycket. Fast stod precis där, jag var ihop. Så jag hade min kaffekopp på andra sidan. Jag vågade inte titta ut på honom, så här till exempel. Ja, okej. Okay. Jag har ju stått runt hörnet nu. Jag bara, åh, beklagad, han kom ju då. Okej, okay. Jaha. Jag trodde du skulle ta det på min pappa. Fast nej, jag har mer relation till min pappa än jag var barn. Nej, den var bra. Den hade jag aldrig gissat faktiskt. Vad är den bästa minnen av den här sketchen? Kommer du ihåg att den blev längre och längre varje gång? Ja. Och att det fler och fler plastbestick försvann ju längre vi körde. Och att jag var väldigt lång och hårig. Och att sista föreställningen hade ju en riktig glasvin. En riktig vinflaska. Ja, det var en hårig glas. Ja, precis. Du sa det innan. Häll inte i vinet i glaset. Och det gjorde jag ändå. Så allt, det försvann ju allt på bordet. Och ta den med duken och gå iväg. Ja, det var ju länge. Alltså, det var ju en sketch som inte... Det är ju... Alltså, du hade egentligen ingenting med den nu. Nej! Men det sättet, du nej! Tre sketcher i ett. Mm. Men det var det att han satt precis, han hade en sån tajming hade han i den, kommer jag ihåg. För att just den första gången, det var ju då när din gaffel flög rakt upp när jag gick av. När alla såg det i publiken och alla såg det också runt som stod runt. För på andra sidan stod jag och Anna någonstans där och håller på och lade utanför. Så vi såg, alla såg ju bara när den där gaffeln flög rakt upp. Och sen just när det tystnade så när den landade. Då hörde man med gaffeln, det hörde ju, alla i publiken hörde ju där. Just det, det kommer ju att så vart det där och då tappade igen så kallade bort sig ganska lätt. Ja, de tappade bort sig igen, för sig. Men, ja, det är en sån där minne. Som, alltså det. Just det. Så den sketchen, alltså, man har lagt all fokus på Kalle, Jens, mig, Anna. Och, alltså, de som hade talrollen där sagt. Och gästerna var ju bara för att fylla upp scenen. Så, ja. Men det var då, efter den gången så var det att Jim var den som var huvudrollen i sketchen. Ja. Vi ändrade om det totalt, utan att vi sa det, utan det var så att man gjorde det för att Jim skulle ha den här timingen hela tiden och försöka ta lyfta upp sketchen som man gjorde där fast inte tänkte på det. Alltså, jag kommer ihåg den där, alltså det var som man satt och så tog jag tag så såg jag den där. Mm. Ja, det var väldigt kul. Sen just när vinen skulle hälla upp den där skulle ranna ut lika fort som det är lite. Ja, det kommer ju, vi körde med luft. Eller om det var Lossas först, eller alla andra, men sista. Inte vad fan vi kör med riktigt. Ja. Jag tänkte heller i det. Det var hårdare, jag var någon som tillbaka. Men det var kul. Det är en av mina favoritsketcher. Ja, det är ju så. Det var ju det som man kände av. Eftersom det var ju ditt andra år. Ja, nej, men mitt första på scen. Jag var med en gång på scen. Det är det andra nu alltså? Men jag hade ju varit med. Ja, du har ju varit med Spotlight och lite bakom och lite allt möjligt. Men just där, ja, det kanske är den första. Men det var ju där man såg Jims, alltså han växte upp så snabbt in i revyn där. Var den lilla misstaget, så ska jag säga också. Mm. Men just där med gaffeln. Det var där som var Jims här stod helt plötsligt. Alltså. Och det är ju sådana grejer som man har tajmen. Och det är ju det jag har i revyn. Alltså, hitta den där. Nu vet jag, det var en olyck, men det var en bra tajming. Men det var inte planerat, utan det bara blev en tajming. Utan om den är så kom jag ihåg när jag gjorde det. Så jag hade redan lite i åtanke och skulle försöka få det till kring samma scenario. Och jag lyckades någon gång sådär. Och då var ju de med på det också. Så det blev ännu en grej. Liksom. Mm. Ja, men det var... Jag sa inte så mycket, utan man gjorde det bara. Så det växte, alltså, man sa, man växte in. Det var minspelet kring de här som var liksom, det driver
gripande i sig. Det var en otrolig sketch. Alltså, jag dog när Kalle sjöng med honom. Ja, det var ju förutsatt. Det visste Jens. Jag kommer ihåg att han sa det. Jens var ju livet för att bli ditsatt. Alltså, vi säger att vi ställer dit varandra på scen. Men man skulle göra det med snällt. Alltså, vi säger att folk har ju på kommentarat. Men man kan ju göra något extra. Och Jens sa det innan sen. Jag lovade att Jens Kalle var BH på sig. Han sa det så tydligt. Jag bara, hur kunde han visa det? Alltså, Jens är duktig. Nej, vad skit. Det spelar ingen roll att han hade BH. Han visste det. Det var lika roligt. Ja, jag tappade ju det här fallet lite grann då, som publiken ville. Det var jättekul. Ja. Ja, fy fan. Vem är din jordlösa spelare emot? Oj. Du måste säga, jag har inte spelat mot alla. Jag har varit med en gång. Men jag tyckte att det var väldigt roligt att spela. Kalle och jag. Just den här scenen när vi spelar mot den. Vi spelar ju egentligen inte mot varandra i början, men det blev ju så. Och du var med där. Just den här kombinationen tyckte jag var fantastiskt rolig. Att det blev så bra, att vi utvecklade till att det blev så bra. Kalle tyckte jag. Ja, precis. Svårt att säga en specifik, utan det var liksom... Det blev en så bra utveckling i det här, så att det blev liksom... De bästa, en av de starkaste minnen jag har härifrån, att det blev så jävla bra. Alla bara, fan, kunde det där ske? Nej, det var bra. Det är kul. Hur kommer det sig att du tycker om Ghost? Anledningen till att jag gillar Ghost är för att jag gillar popmusik. Ghost i grunden är ju väldigt, väldigt poppiga. Det är därför många av de här de som gillar metal inte tycker att det är bra. Det är för att det är för mycket radiovänlig musik i grunden. Och så frågar du liksom Ghost och så frågar de vilka de största influenserna, så säger de ABBA. Och det hör man ju om man lyssnar i melodierna. Ibland undrar man sig när man lyssnar så. Fan, inte Björn Benny och Man. Man är liksom tvungen att ställa sig den frågan. Och jag tror att det är därför jag gillar det. För att det är liksom en stadig pop i grunden, och sen att, att man har lagt på lite Black Sabbath, lite 70-tals rock på den. Jag tror att det är därför jag gillar det. Sen tänker jag inte på det här med att de har haft musik och att de har haft masker och att folk tycker att de har tunt. Det är liksom, för mig har inte det varit prioriteringen, utan prioriteringen jag har haft när jag gillar Ghost, det var att jag tycker att musiken har varit bra. Sen att de har att de byter kåvar och att det blir ett skådespel i sig live, det är en annan sak. En sak som jag kanske inte nu tycker är bra. Jag tycker inte att det är bra längre på samma sätt. Första gången jag såg Ghost, det var på Hovet tillsammans med Flames för många herrans år sedan. Och då var liksom, då var fokuset, då var mörk, det var så mörk. Det var ett mörk i musiken samtidigt som det var poppigt. Och då tyckte jag, fan, det är det bästa jag sett. Fan vad bra det. Sen har de utvecklat sig så här, blir det mer och mer, det blir för mycket, för stora produktioner med pyro och eld och dyrt ska det vara. Men inte där jag gillar det. Jag tyckte att det skulle vara lite skitigt och lite inte så påkostat och att det skulle vara mörkt. Men ändå. Ja, det är kanske därför jag kan inte riktigt svara på det. Men jag lyssnar på musik och jag gillar melodier. Och tycker jag att melodin är bra så tycker jag att det är bra, vare sig det är något band vi inte gillar sen tidigare, utan är det bra med din fan, tycker jag det var. Du var ju i orkestern en läskig kommuniker. Ja, just det. Hur var det? Det var läskigt på livet, var jag. Jag har aldrig varit där förut, eller spelat gitarr på så sätt offentligt förut. Så det var... Jag var liten. För det var en väldigt blandning på oss i orkestern. Vi hade en trummis som hade spelat länge, han var jätteduktig. Sen hade du en bassist som var så överkvalificerad. Ja, så tar du tonen och så höjer du den och man pratar svenska. Jag kan inte noter, jag är inte skolan. Sen hade du en pianist som liksom, han spelade på känsla. Han var väldigt duktig. Han kollade bara på
Och sen var det jag där som bara kan de vanliga rockakorden. Och sen tänkte jag, ja men det är dansband. Det är lätt. Fast dansbandsmusik är svårt. Egentligen är det väldigt svårt, även om det kan se lätt ut. Det är lite som jazz och metal. Om man ska säga hur det ser ut att spela. Alltså om du kollar på metalmusiker. Egentligen är det väldigt lätt musik att spela. Men det ser extremt svårt ut. Och kollar du på jazz, då ser det extremt lätt ut. Men i själva verket är det precis hur jävla svårt som helst. Och det är också inte samma sak, känner jag, utifrån mitt perspektiv. När det gäller dansbandsmusik som jag inte har någon koppling till alls, för jag gillar inte dansbandsmusik. Men det var utvecklande och var jättekul och jag tycker det är jobbigt att se. Jag tycker att låtarna var din favorit. Det var nog den här låten som Tommy körde. Som vi hade gjort med Sven Ingvars, vi hade gjort på fredag. Vi hade gjort om den till Ringe på julen. Vi hade gjort om den till Barack Ingvars. Så det var lite, slår vi på visten. Vi vrider upp den och sen kör vi lite rock'n'roll. Och den var rolig. Sista föreställningen så vet jag, då bytte vi ut. För vi kör ett intro på två delar. Och de två delarna är lika långa som intro till Smoke on the Water. Så men fan, vi skojar till ditt sista föreställning. Vi kör Smoke on the Water som intro. Och det gjorde vi. Och precis när introt var slut så började Tommy sjunga. Och det var så jävla bra. Så pratade jag med Tommy efter och så fan vad bra timing du hade där med låten. Så va? Svarade han, tack. Tack så mycket. Ja, riktigt bra jobbat. Det blev ju skitstrukt. Ja, vad specifikt du tänker på. Ja, vi kör ju Smoke on the Water. Jaha, nej det behöver inte jag. Jag var så fokuserad. Lät det bra? Ja, det är så jävla bra. Ja, men vad bra att det blev bra. Det var också skitroligt. Det visade också så där att det gick att ändra sig i någon timme innan. Nu gör vi det där lite annorlunda. För annars är det så programmerat att man ska köra efter när det är sån här orkester när allting ska vara tajmat. Men nu lyckades vi lösa det utan att det satt och käppade hjulet för någon annan. Speciellt blev det ju jävligt bra att Tommy inte märkte det. De var ju verkligen diskreta med det lilla extra man brukar göra i sista föreställningen. Nu kommer den sista frågan. Shoot. Om du fick er rösten till en tecknad figur, vilken figur det finns många tecknade figurer. Jävla miljoner är det ju roligt. Eller typ CBI Ice Age. Läskar lite så här för. Jag vet inte. Han är väldigt rolig. Eller typ, vad heter det? Korren i Ice Age. Scratch. Han är sådär. Det är egentligen bara att vara stressad. Att bete sig konstigt i en stressad situation. Jag har ju hans karaktär där. Jag skulle säga en Scratch i Ice Age. Fan vad roligt det vore. Jag blir ju så fort jag ser han. Fan, jag kan inte hålla mig. Jag tycker det är så jävla roligt med den här. Jag har en present som tävlar med mig. Oj! Varsågod igen. Tack. Det är roligt att se en karl i bio.
Det tänkte jag också. Ja, det är... Alltså, han är inte klok. Nej, det är ingen. Nej, det var en rolig... Mm, ja, det var. Det var inte så här, jag tänkte, vem fan är det som... Vem är det ni pratar om i revyn? Fan, det är en gammal bild, alltså. Det är ju bygger om, va? Ursäkta röran, bygger om, så är det. Det är ju... Oj. Det är ju, måste ju vara ett eller två år innan jag började. Jag började 2010. Började jag 2010-2011, tror jag. Ja, det här var ju den där... Det här var en av de sämsta scenerna vi hade haft innan jag kom fram. När man slängde upp en hög kartong bland orkestern. Och sen var det bara... svartresten, en liten upphöjning här. Mm. Den här grejen, det var en sån här silhuettgrej som skulle använda. Och jag tror att jag vet inte hur mycket tusenlappar som skulle få den här. Som jag använde fyra gånger. Så det här var en här jätteplumsig scen. Alltså en jättedålig scen på den här. Alltså ja, jag tror inte, det är en mindre väg, så ska jag säga. Kommer ihåg. Senast vi hade, den var ju silhuetten, ja. Det är staden. Ja, staden är skruven. Det var ju riktigt bra. Ja, det är ju tanken vi ska ha om vi går igen. Okay. Fast bak, längs på. Som du ser, neonflaget som är gjort. Ja. Med svart framtidning. Mm. Så att du lägger man den, du sätter man den längre bak på neonflaget, så du får samma silhuett. Mm. Men då, så då behöver man inte lägga fokus på att bygga scen så mycket. Utan staden finns där, sen står den på vyloggan, så när det är man hör det, man hör det svårt. Du kan inte till den här. Nej. Jag försökte få tag på den här, men... Han är svår. Ja, jag lyckas inte. Han jobbar jättemycket, ja. Ja, han är mycket. Ja, han jobbar genom arbetsförmedlingen. Han har... Ja, han kommer när han kommer, kan man säga. Inom kapitalsvinnen så försöker jag ha med en... Ja, det tycker jag. Absolut. Det är det som gäller att tjata på. Han verkar vara jättehärlig, tycker jag. Ja, men det är han. Det är Kalle bra. Tårt men bra. Även Jens är ju underbar. Ja, men Jens, ja. Har väl en blick för sig själv. Men det är alla sina karaktärer i revyn, så är det ju. Det är ju det som gör det. Jag kan inte spela allt heller. Nej. Jag är ju väldigt blandad. Absolut. Jag kan ju aldrig spela en politiker. Jag är jättesvårt för det. För jag vet att de ska så strikta och honus. Jag spelar bättre barn än... Kalle skulle aldrig kunna vara. Eller han skulle kunna, men... han är för stor. Och då är det ju... Så det är jag som spelar det här äkla barnet. Och det är väl... Ja. Det är säkert vad det gäller vi gör något barn. Ja. Ja, precis. Cykla på min trehjuling igen. Men nu lämnar vi ännu mer. Det är ju när Peter är barnvakt. Eller nya fruar. Eller nya mamma. Alltså den värsta mamman tycker jag är Anna. Du ska läsa Saga. Ja, finska. Du ska läsa Saga. Det var läskigt på riktigt. Då var jag nästan... Där trodde jag att jag skulle åka dit sista. Att hon skulle smyga fram nära för att jag gör det. Att hon skulle komma precis vid annat eller något sådär. Ja, då hade jag dragit i vagnen. Eller blev i sängen och sprungit ut med den. Det var roligt. Det är kul när du på slutet tar på dig någon peruk. Ja, just det. Jag lägger dig 80 år. Jag är pensionär i vägsäng, men ingen som kommer... Alla har glömt mig, just det. Alltså. Men det var ju spark på skogården, alltså så, som den äldre vården idag. Ja, sen hade vi ju peruk på i en skräp också. Jo, när vi körde minnesförlusten så kom vi... jag kan inte minna repliken nu. Kommer du ihåg det? Bra, eller?